där jag är huvudansvarig för musikverksamheten. Jag bedriver körverksamhet och spelar orgelkonserter. Körcentrum Syd är ju en fantastisk satsning där aktörer från olika håll i musiklivet med särskilt fokus på körlivet samlas. Och i den skaran representerar jag Svenska kyrkan. Och det är ju faktiskt så att körsång är ju Sveriges största folkrörelse. Och i våra kyrkor så sjunger hundratusentals körsångare om man räknar hela landet. Och det känns fantastiskt att vara en representant i Körcentrum Syds styrelse för det arbete som bedrivs på olika håll i kyrkorna, i synnerhet då i Skåne. Jag brinner ju inte minst för att få unga män att sjunga i kör. Det är ju generellt ett problem för många körsångare att hitta sjungande män. Och då måste man ju börja med unga killar, pojkar och tonåringar också. Jag bidrar väldigt gärna med olika gosskörsnätverk in till Körcentrum Syd. Och vill inte minst inspirera andra att börja arbeta med sjungande killar. Nu ska vi se, stäng den där. Det är liksom domkyrkans inre. Och här brukar jag ju springa fort varje söndag. Mellan musiken som framförs under nattvarden och till sista salmen och på studiet. Om man inte hade fått träning någon annanstans så är det ju här man får den, så att säga. Då har vi kommit till plan 3, på vilken orgeln är belägen. Sen kan jag ju fortsätta och säga jättemycket om varför körsången är underbar och viktig. Jag själv hade nog inte varit musiker överhuvudtaget om jag inte hade haft ingången via körsången. Jag själv började som gosskorist just här i Lunds domkyrka. Och därför känns det också extra värdefullt för mig att idag vara med att förvalta den gosskörstradition som finns här. Men rent allmänt så skulle jag då verkligen vilja understryka hur viktig körsången är. För jag tror att det är många musiker, instrumentalister och sångare som just börjar i en barnkör någon gång. Och där sås ett frö till att också bli musiker och att ägna sitt liv åt att arbeta med musik. Gud, det var någon som applåderade där nere också.